Hallå, välkomna till Kripper på YouTube. Idag kör vi Sniper Elite 3. Och ja, vi ska fortsätta här och slafsa på. Oh. Och med mig har jag Tigo som vanligt. Ja. Eller ja, som vanligt, men Tigo är med i alla fall. Ska vi se, vad ska vi göra? Vi ska British Intelligence has recruited you for your skills. Investigate General Valen and find out what he's up to. Yes. Så det är väl bara att tuta på då. Is an enemy? I think so, yeah. Buh! Nice. Jaha, vad ska vi göra nu då? Place to use my binoculars. Ja, nu kan vi ju scouta och tagga alla. Ja, nej, det... Men ja. Vadå mouse? Jaha. Är det där Hans Wallén? Alltså, vi ska döda dig. General Wallén. Eller vad fan hette han? Ja. Och så. Är det tre gubbar där? Alltså? Kill? Men det är väl bara att krypa ner och skjuta han här? Är det inte det? Krypa ner. Vi smyger där. Ska vi smyga över buskarna här eller? Har vi? Climb down the bushes. Du får gå först, jag är lite rädd. Nej. Jag är lite rädd. Kanske inte behöver smyga. Jag är tagen. Jag tar fram väl Robin. Och den som står där uppe i torn. Nej. Jo. Det driver man med. Nej. Och det är inte på min bild. Jo, det. Jävlar vad väl gömna va? Oj. Jag ska vänta tills det blir ljud. Fast det blir inget ljud. Ska man försöka ta ut han ljudlöst eller? Eller vad är grejen? Det verkar ju inte vara någon ljud här. Nej. Det kanske bara att smyga in. Ja, för kolla den där ena snubben. Han sitter ju bakvänd. Han måste man ju kunna gå bakom och bara kniva. Den här gubben som sitter här vid tältet. Så det är bara gå nu när han är förbi där. Det ser de inte hör det bara. Ja, jag smyger. Och kolla så att jag missar någon. Och tagga någon. Det blir ju oerhört jobbigt. Ja. Nu kan vi mörda den här gubben. Damn. Då kan vi ju ta han som vi ska döda direkt här. Oh shit, han såg mig nästan. Jag lägger den här snubben i tältet där borta. Something to collect from his corpse. Jaha, var ska vi nu då, Cederberg? Jag vet inte. Ja, vi ska fortsätta slakta folk. Oj. Ja. Ska någon gå upp i torn eller? Eller hur ska vi göra? Jag vet inte. Vad tycker du? Men jag vet inte. Jag tar fram välrådden i alla fall. Ja. Jag hade ju där 100 meter. 311 meter. Är det någon här inne eller? Men det är, här till höger är det bara 103, fast jag måste gå runt tror du. Nej, jag vet inte. För den till höger är det bara 103 meter. Typ. Men vi sticker upp här då.
För det är inte någon av de här vi måste ta, va? Nej. Det här går inte att komma upp. Vi ska nog till höger. Ja. Måste nog runt. Oj. Whoop. Där sitter en jävel och sover, va? En stor upp i tornet där. That barrel looks dangerous. Vilken barrel? Vad är det här då? Och vad hände? Jag vet inte, jag försöker smyga upp. Det stod eliminate the officer in the sniper net. Det är han där uppe. Ja. Vad händer om jag skjuter på barrel? Jag vet inte, prova med välrodden. Når den upp? Det vet jag inte. Nej, jag väntar. Jaha, ja, är det någon tunna uppe vid hand som man kan skjuta på? Ja, vad med då? Ja, jag vet inte. Här är det någon jävla grej. Kick or shoot, småligen, vet du, to create sound. Alltså om jag sparkar på den här, då kan vi skjuta den sen, eller? Nu kommer du väl komma hit? Tror du inte det? Ska jag prova? Så har du siktat på den? Ja, jag siktar. Ja, då saboterar jag den här. Så får du vänta bara tills det kommer upp någon så här marker eller något. Det hände ju inget. Nu. Jag skjuta? Ja. Nähä. Nej, så funkar det istället. Time to relocate. Det är folk överallt. Här. Nu? Ja. Nu försvann det lika fort. Ja. Nu. Shit, det är folk överallt. Men det, varför står det fortfarande ett snipe där uppe? Vem var det som såg mig? Krig. Nu är det krig. Varför blir det så där eller? Slow motion. Ja. Jag blir därför det är med då. Ja. Jaha. Nej, det blir det inte. Åh, jaha, man kan skjuta genom väggarna. Det är ju bara den där väggen. Jag sticker över vägen här. Place a trap here to cover my back. Jag har ingen trap. Hur fan ska jag kunna placera en trap utan en trap? Nej, vänta. Det är någonting. Du ska ju searcha den där gubben. Ja, vi ska köra. Nice. Det är någon du ska köra där uppe då, tror jag.
Vem är det? Är det den här gubben eller? Officer? Men dödade vi inte han som var här uppe? Jo, det är han. Du ska stört sen. Det finns ingen här. De håller på att gapa och höja här nere. Ja, det är kvällan. Jaha, var det du som bråkade med? Men det är väl bara fortsätta framåt då? Ja. Det är väl ingen mer vi kan göra här? Nej. Men vi ska ju bort till det där va? Ja, jag tror det. För det står 183 meter. Och där borta är den. Nu kutar jag bortåt här då. Oj. Nej. Jag dog jag inte. We need to relocate. Jag ska bara gömma kroppen. Jag lägger den. Nu är det liksom som om ingenting har hänt här. Nu är det ett helt nytt ställe här. Kan man inte bara smyga runt? Jag vet inte. Jag tror ju tyvärr inte det. Men den här kan vi ju skjuta. Jag smyger igenom husen här och kollar lite. Där var en snubbe. En snubbe. Död. Man kan inte simma. Kan man inte? Nej. Ska vi gå till den här 70 först då? I can fit through there if I go prone. Vart? I should think about using some traps. In case of an ambush. Jag har inga traps. Jag har lite dynamit. Jag har ju inga traps. Är det någon skurkjackel här uppe i tornet? Ja, där. Fast på andra sidan. Det där du tittar utom där. Ja. Det är en lampjävel. Där är en jävel. Det är tre stycken här. Framme. Framme? Här framme är det tre stycken. Ja, det står ju en rakt fram där. Och så man ser dem ju knappt. Nej, det är fyra. Kolla. Åh, scheisse. Hur ska vi göra det där då? Vi väntar lite så skjuter... Åh, vi kan ju vänta lite så skjuter vi av han. Vad händer nu? Vadå? Är det vatten och spel där? Bugga ur typ. Jaha. Nej, nu går han patrullerar tillbaka. Ska skjuta han gubben eller? Men han som patrullerar tittar hit. Jaha. Vänta tills han väntar. Bara för säkerhets skull. När som helst nu. Kom igen då. Kom igen då. Nu. Fail. Skaplig fail. Nu gör vi det här. Oj.
Vad hände? Du flög i luften, Cederberg. Ja, men vad var då? Jag vet inte. Men vart var det vi skulle? Jaha, det var någon av, jaha, det var här vi skulle ta den där. Mm. Det var bara den där sista, 118 meter. Oj, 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 oj. Jag såg inte han. Ta en varsin, eller? Det är tre. Jaha. Ska vi bara fucka ur, då? Kanske inte var så smart. Relocate. Ja. Skapliga basen. Damage their supply lines. Oj. Det kommer en bil typ. Ska jag slänga en granat, eller? Va? Vad fint. Så. Eldeberge. Snyggt. Jag kastar en granat på den andra bilen. Den här snubben har buggat fast. Okej. Har du någon granat? Kom. Kom, vart då? Ser inte du den här? Nej, han ligger där borta, långt där borta. Nej, han står här. Ja, ah, nej. Han är inte död, eller? Vänta, jag ska screenshotta va? Ska du se vad jag menar? Men dö, general Börjesson! Han dör ju inte, aj aj! Snyggt. Den andra är väl uppe här nu. Visa dig då. Godnatt. Jag gick inte att skjuta igenom det. Jaha, nej, vi sticker och fixar det här då. Japp. Vänta, jag ska bara... Då är det klart. Eller är det något mer nu? Jag vet inte. Det ser ut som det är. Kolla. Eliminate and search the final officer. Ja, vi kör väl klart det här uppdraget då. Ja. Men vart ska vi då då? Då ska vi tillbaka dit bort. Ja. Vänta, vi kan ta bomber av de här va? Han hade inga kläder på oss. Jag kastar bomb på den här bilen. Jag kastar sten. Ja, vänta. Jag kastar... Nej. Hopp. Vad är det där då? Det är värsta högkvarteret där borta. Är det? Ja. Åh, det står ju värsta kulsprutan nissen där. Vad är du med Maj? Maj.
Det gör jag inte. Ska vi skjuta han eller? Eller vad säger du då? Jag vet inte. Oj, nu råkar jag stå sten. Okej, okay, det reagerar han på. Ska vi gå? Private Mark 4. Jag smyger upp här. Försöka tagga så många som möjligt här på vägen. Wow! Men skojar du eller? Nu är det ju typ bara att han är nyfiken tror jag. Ja det är då. Hur fan sätter du det vid väggen så där? Han sätter sig så automat. Jaha. Varför börjar min gubbe kasta sten? Men hur trycker på F? Ja men jag råkar. Då börjar han hålla på. Ska vi brassa på dem här nu då? Va? Oj, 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 vänta. Det är en här uppe som jag vill bara... Ta dem då, så tar jag en högra. Jag tog han. Nu blir det ett jävla liv. Han dör inte, ärligt. Nej, jag sköt 3 skott på. Jävla sega de här. Va fan vad han buggar den där? Aj aj aj. Vilket skött i munnen. Oj. Lite för långt fram kan. There we got him. Det var där nu. Bam bam. Här. Där. Eliminate and search. Klarar vi honom? Nej. Nej, det tror jag inte vi gjorde. The general will be here in a while. I should prepare for his arrival. Oh, prepare. Vad roligt. Då kan vi ju sätta ut massa bomber och grejer. Eller vi kan ju sätta oss i kulsprutan också. Ja, det kan man också göra. Jag tänker sätta såna här landminer överallt här. Men har jag en dynamit? Jag hade bara en. Jag klättrar upp i tornen här borta. Ja. Det blir ett superlångt avsnitt här. Jag tänkte sätta mig kulsprutan, men jag hittar inte den. Är den jättelångt fram eller? Jag tror då. Nu kommer ju bilen. Ja, enter the sniper. Vart är det där då? Det är väl här. Nej, jaha. Man ska upp här. Nej. Det här är väl ingen jävla sniper. Det här är sniper nästa. Ofta. Och har han ögon i nacken den där också. Du vet. Fick han. Nej! Vad? Jaha. Jaha. Det är lite larvigt, men... Jag sköt han i ryggen, han som satt i... Han som satt i den där grejen. Jag sköt han i ryggen, gjorde jag. Bara, aha. Då är det bara exfiltrate, så. Let's get out of here! Run, Forrest, run!
Då kan jag passa på att tacka alla som har kollat på det här. Får gärna tomma upp videon och prenumerera om ni inte gör det. Så får ni kolla in Tigos kanal. Ja, det är inte för att det finns något där just nu, men... Nej, men... Ja. Får tacka så mycket för oss så länge. Adjö! Adjö!